Det är liksom helt tyst på sånt. Ingenting. Va? Nej, jag är inte ASMR. Min lättare borta och är jobbig. Hej på till dagens vlogg. Idag tänkte jag precis som förra vloggen göra en combined vlogg. Alltså att jag lägger ihop små klipp för att jag har vloggat väldigt lite under varit här i Agadir och tänkte därför att det här blir bästa lösningen. Så att jag är lite blandat med en, ja, härligt ändå. Ny dag, ett annat träningspass. Kolla, det ligger dock en tvåa där också, då glömde jag. Men det här är liksom så här 50 kilo, så finns det inget mer. Så jag, ja, men jag tror jag klarar det, men du måste vara försiktig med ryggen. Jävlar, jag får fast det, det känns här. Så här var det inte innan. Oj, oh, jag har fått det på en dag på gymmet. Come on. Ja, alltså, den här funkar inte. Den väger ingenting. Den här benen är inte borta nu. Ja, den funkar inte heller. Men kolla den här. Jag känner att den ska gå in. Men det är ingen vikte på. Men kolla, den har ju en liten sån här sladd. Kan man inte sätta fast den? Och var ska du fästa den? Där bakom. Ja, du kan ju testa, men jag försökte när jag gymmade överstan. Och det gick inte. Så det är bara den här som funkar. Det finns knappt några tunga vikter. Och typ så det finns en axelövning, kan vi säga att den är sjukt bra. Men där brukar jag 4 kilo, ja, 4 kilo hemma. Det finns 1, 2, 3, 5. Så jag måste köra med 5 här och uff vad jobbigt det är. Alltså, ni kanske tänker såhär, gud vad lite med 5. Jag klarar mycket mer. Men alltså nej, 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 ni måste få övning. Den här övningen är det sjukaste någonsin. Det kommer med en video på min kanal. Där jag vill visa mina bästa övningar på varje kroppsdel. Kolla, och det här kan jag säga, spoiler alert, kommer vara axelövningen. Kolla, jag har tre som jag brukar aldrig göra det här. Och det här med alltså tre skitdagar. Då börjar man som ett L. Så framåt. Och sen går man ner igen långsamt. Så går man TT. Sådär. Och sen går man ner långsamt. Och sen så vänder man armarna ut. Och den där armarna utåt. Och sen så kommer man upp som I. Sådär. I'm running out into the wild without a destination or goal. Lilla shoppen, man ska köpa lite snacks. Och kommer en jävla bil. Jag vill ta en bild av den där coola, nej inte cool, men det var en fin så här vägg. Och bilen bara kör över allting utan respekt. Alltså kolla vilken stor bred jävla gata det är. Och bild och den där öppnades. Alltså. Kan vi inte bostad till den? Oj, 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 vad trevligt. Ni kanske undrar, har du med små bebis syster? Nej, hon är 13 år gammal. Men ja, rätt åt dig. Men alltså, ej otrevligt. Och den där hunden, alltså varför köper man hund? Speciellt en sån där stor hund som behöver liksom rastning. Och som har mycket päls. Alltså jag skojar inte, det här är fjärde natten ikväll. Och alltså varje dag, och som det är dag eller kväll, så står den där. Och nu sitter ni för den där parabolen i vägen. Men alltså en meters koppel. Jag såg den utan att den var där. Jag tror att de kanske... Kolla. Det var liksom... Jättekort koppel, det kan ju knappt gå runt. Ja. Alltså vi hade inte ens lämnat den på taket oavsett, men alltså i alla fall utan koppel. Där står vi och tog bilden som vi såg förut. Och så kommer en jävla bil och jävla kör över min Fanta Lemon. Jag såg den knappt, alltså jag trodde liksom att den var bara, jag trodde inte, alltså det var mycket utrymme som den kunde åka på. Ja, det var skitstort. Det är 2 liters öl också. 2 liters. Pappa tog bara 1 liter. På KTH har de typ 3 liter som man har någon sån här pitcher. Ja, samma gedans när jag vill sälja 1 liters drink. Oj, såklart går i. Oj, kan du ens greppa det? Vi behöver inte ha glas som ni har hemma. Oj, klockan. Ni ska mamma låtsades hälla ut mammas kaffekopp på henne. Såg rosblad i. Alltså han bara låtsades hälla, oh, herregud. Alltså höll han i den här med den på något sätt. Och så gjorde han såhär, åh madame. Och så bara, så det skrammade till och ramlade. Jag blev jätterädd. I'll wait for a happy ending. When all you need is the happy hour. All you need is the happy hour.
Emilia blir största hovet-fanet. Men så är det enda du går ut och sjunger på, enda ljuset på allting. Vi har precis varit och shoppat. Emilia har köpt tre märkeströjor. Först är det på Hilfiger hoodie. Men kom an. Det var så fint här. Ja, och sen köpte jag också en polo vit. Och sen typ svart märke, nej blått märke. Ja, en liten här också typ en college tröja. Sådär. Och jag fick alla för 500 kronor. Ja. Into the wild without a destination or goal. Det var strax om mitt sjukaste klipp jag någonsin vloggat. Jävlar vad fint. Jag är här och solar. Det är sista dagen, sista hela dagen här i Akademi. Vi måste åka vidare till öknen och kommer att spendera hela där. Och sen flyger vi hem lördag kväll. Så att inte massor kvar. Jag märker i alla fall den här vloggen hur kort den är. Så där tänkte jag dels prata lite nu. Och sen även lägga in lite klipp på mina föräldrars mobil. Lite som de har filmat. De filmar också väldigt mycket. Det är asnice. Ibland kommer de hem från så här resor och så har de filmat en hel vlogg åt mig. Så jag brukar lägga upp det. Superkul. Gå in på spel liksom, på min kanal som heter Gästvlogg. Om ni vill se dem. Det finns från Sydafrika. Det finns fler från Sydafrika tror jag. Men i alla fall. Vissa klipp från vloggen har varit från min pappas mobil. Men det har inte varit så tydligt kanske. Alltså det är inget man märker. Det är bara så här still, alltså klipp på staden liksom. Men nu kommer jag få se lite mer klipp. För att fylla ut. Nästa vlogg här, alltså kommer upp. Här redan har filmat. Den tänker jag ska redigera imorgon i bilen. Vi kommer åka bil i 7 timmar. Och sen kommer jag förhoppningsvis vlogga mycket mer ute i öknen och sådär. Så att nästa vis blir ju längre. Men känner jag att jag har vloggat till mig lite här i Agadir. Just för dagarna ser likadana ut. Men slutsnackat. Nu blir det klick på mina föräldrar. Vad tipptappar man i Marokko? Här är Samira också. Det är Samira. Det är så fint. Hon går lite som hon vill. Pompa jagar höns. Alltså det är inte hans tjejer. Vem då? Nej. Jag blir rädd. Vad gör du för dig? Jag skulle gå klippa mig. Lev lite mer. Ja, och nu har du en sorts ansiktsmask eller? About 15 degrees in the pool and we are going to take the last swim in the pool or in any pool this year and it's going to be very fun. 2-1-0. Tar Tirsa. Hej gumman. Hej Grisha. Hej gumman. Hej. Hur känns det här då? I am very excited. Morocco is better than all, you know. Cheap. Oh yeah? Not too cheap area.